Jo, det är ljudbok. Det hade jag tänkt göra. Oj. Nej, han kommer... Va? Det skakar lite mycket i kontrollen. Helt otroligt. Jag tror... Nej! Nej, det ser lite fullt ut. Ja, det ser... Jaha, man ska trycka bara snabbt också. Oh. Det är konstigt att en sån där liten kan vinna över en sån. Ja, oh, det är det för jag. Det är jag som spelar. Det är inte Link som spelar, det är jag som spelar. Åh, oh, han försöker slå mig. Det är en elak tjockis. Oj, oj, oj. En tjockis som ramlar och vart är jordskall. Nu ska vi inte diskriminera. Men den skakade ju. Ja, i kontrollen alltså. Och det kan man ju inte... Och visste ni också att det som skakar i kontrollen är en liten motor som snurrar? Jag pillade sönder i kontroll och kollade det, så att jag vet. Men det var ju det där. Round 2, en... Ja, det gick bra. Not so shabby. With your natural talent, I'm sure you can take the goals. Mm-hmm. Of course. Yeah. You've gotten a sight strong in the short... Nej, jag vågar inte. Strong as you are. Nej, jag vågar inte heller. Det... Tryck bara för mig, ingen vill veta vad det står. Vad sa han? Jag vet inte, inget viktigt. Man ska säkert uppnå den här. Thank you.